Ja, jag står här med Rita Sparrefors som är funktionär på Vätternrundan. Ja. Och det har du varit ganska många år, va? Ja, under alla lopp som Vätternrundan har funnits. 53 år. Vätternrundan är ett arrangemang av Vätternrundan tillsammans med MIF Idrottsallians. Och jag tillhörde då MIF Friidrott och vi fick uppdrag som funktionärer att hjälpa till. Och då gick Vätternrundan åt andra hållet. Så att vid sista depån som då mera var i Gränna så stod jag och delade ut saltgurka till alla deltagare. Alla deltagare är så glada och uppskattar att vi finns som funktionärer. Och då blir man ju likadant tillbaka. Det är ett sätt att leva, tror jag, och för många Motalabor och alla funktionärer som bor runt Vättern så ingår det liksom i att man ställer upp för sin förening. För det är ju mycket pengar också in i föreningarna. Det är ju ett tacksamt jobb. Det är bland det bästa man kan ha. Alla är glada att komma i mål och få medalj och grejer. Så det är jättebra. Och hur många år har du varit med här? Ja, det är nog 10-15 år här. Sen har jag åkt själv några gånger då. På 70-talet. Skulle du rekommendera andra till att vara funktionärer också? Ja, det tycker jag. Det är uppleva och träffa folk och prata och så där. Så jag tycker det är jätteroligt på det viset. Nu står jag här med flaggvakten Björn Johansson. Hur kommer det sig att du är här mitt i natten? Ja, det är för att hjälpa till med Vätternrundan. Det är lika roligt varje år och i år är extra bra när vädret är så pass bra som det är. Och vilken gång i ordningen är det för dig? Ja, det har jag ingen aning om. Det är ganska många år som jag har stått i alla fall. Inte alltid här, utan det har varit lite olika saker. Mm. Vad får du för reaktioner från cyklisterna när de kommer? Ja, alla är ju glada och nöjda att de ser mållinjen. Det är ju därför man måste hålla ner dem lite så de inte vill spurta det sista in. För att kan köra ihop sig lite in i målet då.